Varsågod. Så ja, vad trevligt. Välkomna till paneldebatten Vattenbrist i industrin. Dags att recirkulera. Jag heter Karl-Erik Grevendahl och representerar Sydsvenska Handelskammaren. För ett år sedan så var vi faktiskt i den här lokalen också och hade fokus på vatten. Det var precis innan den heta, varma sommaren. Och tänk som det har förändrats över tiden. Jag tänkte vi ska börja med att presentera den här intressanta panelen. Så vi börjar här, varsågod. Jag heter Kristina Friborg, jag är hållbarhetsdirektör på SSAB. Och jag heter Irene Boman, jag är vattenvårdsdirektör på Vattenmyndigheten för Södra Östersjöns distrikt, där vi har en och annan vattenbristfråga. Jag heter Martin Ragnar, jag är forskningschef på Axolot Solutions, ett företag som sysslar med rening av industriella vatten. Mats Eklund, professor i industriell miljöteknik, Linköpings universitet. Erika Nobel, jag är advokat och jobbar med miljörätt på advokatfirman Delphi i Malmö. Charlotte Lorentz Hjort, jag är vd på en inkubator och science park som jobbar mycket med vattenrelaterade innovationer. Och Lars Thompson, centerpartist och riksdagsledamot, men också gotlänning som ni har. Ja, det hörs. Hjärtligt välkomna hit, vilken fantastisk panel. Vattenfrågan, om vi tänker oss 5 år tillbaka i tiden, om man lyfte vattenfrågan, det gjorde faktiskt Charlotte och jag på Krinova Incubator Science Park. Vi anordnade en vattenkonferens och så pratade vi om riskerna med vatten och vad kommer hända i framtiden. Och vi hade vattenexperter som faktiskt sa att men det här är inte mycket att prata om. Vatten finns ju överallt, det är inget problem. Vi trodde att det var lite annorlunda, bland annat på grund av klimatförändringarna. Men också på grund av att industrin håller ju på att utöka produktion. Livsmedelsindustrin i södra Sverige är viktig. Livsmedelsindustrin behöver mycket vatten. Så det är stora utmaningar. Vi pratar också mycket Agenda 2030. Där är vatten en given fråga. För det mesta så brukar vi tänka på fattiga länder som är runt om vatten. Men nu finns det i Sverige utmaningar. Så jag tänkte först ställa en fråga till alla. På vilka sätt bidrar er verksamhet till hushållning med vatten? Varsågod. Ja, som de flesta säkert kan lista ut så använder vi en del vatten framför allt till kylning av de stål vi gör. Framförallt vid varmvarsat stål, alltså att säga, man kyler det sen. Men i Borlänge till exempel, vår anläggning där vi har våra största valsverk, så återvinner vi 97% av det vattnet. Och det är med marginal, jag säger det. Sen går det inte att återvinna 100% på grund av avdunstningen som sker då när man lägger vatten på ett varmt stål. Så att, vi jobbar hårt med frågan, men vi återvinner så mycket vi bara kan. Vidare? Jo, men vi jobbar ganska mycket med kartläggning, att tala om var finns problemen, vad skulle man kunna göra åt dem, så att det finns en överblick över dels avrinningsområdet som vattnet hänger ihop eller grundvattenmagasin. Så att det är ett bidrag som vi kan lämna. Vi kan också tala om vad ekosystemen själva då behöver, som är en del i den här behovskompotten som finns för vatten. Och Axolot Solutions, ett nytt spännande företag, eller nytt och nytt, men ett upcoming företag. Precis, vi tillhandahåller ju teknologi för att rena vatten, men jag skulle vilja bidra med perspektivet att återanvända vatten har vi nog varit ganska duktiga i industrin länge i Sverige. Det vill säga man använder färskvatten på ett ställe och så får man ut ett lätt smutsat vatten och så kör man det till något annat ställe där det är lite mer smutsigt och så småningom hamnar det i recipienten. Men där tror vi att liksom, det finns en framtid i att istället rena vattnet så att det blir tillräckligt bra att köra tillbaka på samma ställe. Och då talar vi recirkulation istället för återanvändning. Så det perspektivet skickar jag med här. Linköping. Ja, man kan väl säga att jag jobbar ju med alla möjliga aspekter som har att göra med hur industrin kan använda hållbarhet för att öka sina affärsnytta. Och speciellt vill jag peka på
det som har att göra med samverkan och industriell urban symbios, som är ett ämnesområde som egentligen handlar om att man inte nödvändigtvis måste lösa allting på egen hand, utan hur kan man istället samverka till exempel inom ett industriområde, hur kan kommun och industri samverka för att faktiskt komma ut med ett resurseffektivare lösning i de här olika sammanhangen. Mm. Du pratar om symbios, samarbete mellan övergränserna och... Ja. Jag vet Kalundborg i Danmark var ju kanske det första området i Europa i alla fall som började jobba just med sådana här lösningar. Och samverkan i Kalundborg har sitt ursprung i vattenfrågan kan man säga. Det är redan på tidigt 60-tal så hade vi då några stora industrier och en kommun som egentligen inte hade vatten nog för det man behövde göra. Och ur det har det så att säga växt fram ett samarbete som idag tar sig väldigt många olika uttryck. Och där får man in en dimension till på det som Martin säger, nämligen när kvaliteten sjunker, ja då kanske det funkar bra hos en annan aktör också. Mm, mm, mm. Erika, du har lång erfarenhet från tillståndsprövningar och bland annat inom vattenområdet. Absolut. När man lyssnar här på Mats så blir man ju direkt, tänker jag, på ansvarsgränser och tillstånd och hur ska man kunna införliva de här idéerna som finns och den innovation som finns. Så att vår roll i de här frågorna, det är ju naturligtvis att vara rådgivare och försöka hitta lösningar så vi verkligen kan använda de idéer och den innovationskraft som vi faktiskt har. Så att som rådgivare vill vi ju vara med tid naturligtvis för att diskutera de här lösningarna. Mm-hmm. Förlåt. Och vi som inkubator och Science Park, vi ligger i Kristianstad som är ett vattenrike biosfärområde. Vi är ju Sveriges lägsta punkt i Kristianstad, 2 meter under havsytan. Så mycket vatten har ju varit en utmaning i Kristianstad länge. Och att bli ett biosfärområde för Kristianstad kommun, det är en sån här hållbarhetsområde, modellområde för hållbar utveckling. Och för oss handlar det väldigt mycket att ta de här utmaningarna med vattnet och paketera dem i möjliga innovationsprojekt. Så att vi har ju försökt jobba med att klä på utmaningarna så att näringslivet och industrin kan se det som intressanta innovationsområden. Mm. Och politiker, vad gör ni? Ja, men det finns ju många ingångar på det. Jag pratar mest som gotlänning just nu kan jag säga. Om jag tar ett exempel, för Gotland har ju varit brist på vatten länge, men vi har gjort många saker och det är en palett. Men det jag tänker mest på just nu det är att vi gör ett innovationsprojekt på Storsjödet, den södra halvön nere på Gotland. Testbädd Storsjödet som det heter. Där visar man ju att egentligen, och det har alltid varit Gotlands problem, det är ju inte brist på vatten. Det är brist på lagringskapacitet av vatten. Det är det handlar om. Där säger man ju att där används 2% av nederbörden till människan och till djurens behov. 2% endast. Och genom att med lite smartare styrning av de få vattendrag som finns med automatklaffar och automatmätning så kommer man kunna klara betydligt mer infiltration och bättre grundvattenförsörjning med ny teknik. Så det tror jag jättemycket på, ett Innova-projekt som faktiskt ligger i spets. Mm. Mm. Spännande. Alltså om man tar allt färskvatten så är det 64% som används i industrin. Och det är i industrin vi har stora utmaningar. Och vi har ju sett nu i sommaren som gick att Mönsterås fick dra ner sin produktion. Nymölla fick dra ner. Nymölla är ju kopplat till vattenståndet i Immeln och när det sjunker under en viss nivå så får man stoppa produktionen. Och det betyder ju väldigt många som blir friställda. Men det är också en utmaning för företagen. Och då är väl det här med recirkulation, det är väl en av lösningarna för det hela. Man har sparat ganska rejält, men kanske inte tillräckligt. Jag tänker på när vi skulle ha vår konferens så ringde vi till ett känt skånskt livsmedelsföretag. Och så sa, kan ni inte komma och prata om hur ni jobbar med vatten? Och så gjorde man det och det första man sa att vi ska erkänna, det var inte förrän när Karl-Erik ringde som vi började titta på vatten. För vatten är en icke-fråga, för det är så billigt med vatten. Så det är ingenting som vi har brytt oss om. Ekonomerna har inte brytt sig om det, ledningen har inte brytt sig om det. Men när det blir brist på vatten, det är klart, då bryr man sig om det. Jag tänkte på det, Irene. Du representerar ju både vattenvården och därmed länsstyrelsen och myndighetsvärlden. Finns, ja, kanske ledande frågan, men på vilket sätt
tänker ni på industrin och tillgång till vatten när ni jobbar med de här frågorna? Ja, men jag tänker så här att om alla som är intresserade av vatten faktiskt har tillstånd som är prövade, då blir det ju i en helhet. Så att det är ju ett av redskapen som finns där. Och sen är det ju att kunna tala om och gissa sig framåt, var kommer problemen, så att vi kan lite grann vara på tårna och visa på att här behöver man tänka extra. Så självklart är industrin en del i den helhetslösning som finns. Mm. Och jag har ju jobbat mot Mönsteråsbruk just som du vet, så att jag har ju varit med och tagit den typen av beslut när man måste dra ner. Men när man tittar på tillstånden som redskap liksom för att fördela vatten, så är ju många av tillstånden givna länge, för länge sedan och med obegränsad giltighet. Och så kommer vi nog inte kunna ha det i framtiden. Nej. Jag tror att man måste vara beredd att tänka att de kan omprövas på grund av hur klimatet utvecklas eller hur många intressenter som behöver samma vatten. Så att, där finns ju en utmaning att ta vidare, men som behöver hanteras. Erika, vill du kommentera? Nej, men jag funderar, för att det finns en möjlighet till omprövning från myndigheternas sida. Det har varit en hel del diskussion de senaste åren. Ska de användas mer? I vilken typ av ärenden ska de användas? Så att jag tycker det är jätteintressant att diskutera den frågan, för att det finns ju två aspekter här kring lagstiftning. Det är ju dels det som drivs av myndigheterna, och så är det ju det som drivs då av verksamhetsutövaren självmant, eller om man ska säga. Och har man ett tillstånd som man jobbar med och man trivs med, om jag uttrycker mig så, de är ju ofta, har ju ett par år på nacken, så kan det vara svårt att gå in och börja dra i dem, för det finns många olika intressen i detta. Exakt. Och där tycker jag att myndigheterna har en roll också, så att man kan liksom försöka hitta ett samspel här. För vi måste nog börja lyfta vissa av de här frågorna, inte genom anmälningar eller ändringstillstånd, utan faktiskt se helheten. Vi pratade om det lite grann här tidigare också, att kanske våga ta ett steg tillbaka och se ett större område. Mm. För de här avgränsande områdena knutna till verksamheter och fastigheter, de skapar problem. Du och jag, Rika, vi har ju jobbat med dialog med Länsstyrelsen, då framförallt i Skåne, och för att öka förståelsen mellan industrin och Länsstyrelsen. Och vi har lyckats sådär, men ett par steg på vägen i alla fall. När det gäller vattenfrågan, ser du att det finns en förståelse och en bra dialog där? Jag tycker vattenfrågan har en bättre förståelse kring den, för den är av så pass stor betydelse. Det går inte att bortse ifrån. Och vi har också lagstiftningsmässigt fått ytterligare fokus genom de myndigheter som har inrättats, och nu att man har sett över 11 kapitlet. Alltså det finns ändå ett fokus på det här området. Så att i den delen tycker jag nästan att vi har haft en bättre dialog än i många andra delar, om jag ska vara helt ärlig. Ja, vad bra. SSAB, ni har ju tillstånd för er verksamhet, inkluderande vatten. Absolut, självklart. Är det under prövning eller ni känner er trygga? Det här är en svårare fråga än du anar, för att vi håller på att ställa om. Vi har ju anläggningar över hela Sverige, men vi har en stor anläggning i Oxelösund med masugn och stålverk och valsverk och allt där. Och det har vi också i Luleå. Och i Borlänge har vi mer valsverk och sådär, inte lika mycket stålverk. Och Oxelösund håller vi på att ställa om till, från att vi ska ta bort masugnen för att bli av med mycket av våra koldioxidutsläpp. Så där håller vi på att förbereda inför det här hybridprojektet som vi har, där vi ska ha vätgasbaserad, alltså vi ersätter masugnarna med vätgasbaserad teknik. Och i samband med det så prövas alla miljötillstånd igen. Och det är därför jag kommer, det är ett långt svar på din väldigt enkla fråga. Men så att ja, vi har tillstånd, men det är under ny ansökning blir det då, eftersom vi gör om hela anläggningen. Men just vattnet används ju i valsverket. Och det kommer inte förändras, eftersom 99% av det vatten vi använder används just till kylning av vatten. Eller av stålet, menar jag. Och det gör man framförallt i valsverket. Okay. Men jag ska säga att vi använder väldigt mycket ytvatten, det vill säga havsvatten och regnvatten och sånt där som vi samlar in. Så att vi finns inte i dem. Vi använder inte grundvatten i den utsträckningen. Nej. Det var det här med tillståndsbiten. När vi sen börjar över på teknik och liknande, så kommer man ju tänka på innovationer, på testbeds och så vidare. Och jag läste, inte helt överraskande, att Krinova har fått 18 miljoner kronor att bygga testbed för vatten. Berätta.
Ja, vi har hållit på rätt så länge med ett koncept där man öppnar upp den kommunala infrastrukturen för olika typer av test. Eftersom vatten är så närvarande i så många delar av Kristianstad kommuns verksamhet så har vi jobbat från Scienceparken och inkubatorn med på vilket sätt kan man accessa de här verkliga miljöerna som finns från det kommunala reningsverket i hamnen och så vidare för utveckling tillsammans med företag. Och det vi har fått finansiering för nu är att jobba med hamnarna runt södra Östersjön för att titta på hur kan vi vara med och minimera när man lastar och lossar bulkvaror som gödningsvaror då. Att det inte rinner av om det kommer en störtskur och hur ser man till att hamnplanen är så ren som det bara går hela tiden. Så vi ska jobba med att både implementera befintlig teknik men också utveckla. Så att det är en del i att kunna jobba i symbios mellan det privata och offentliga och faktiskt gå in och lösa utmaningar som finns kopplat till vatten som den kommunala infrastrukturen har. Och där är ju vår roll då som inkubator och Science Park att hitta spelreglerna för samverkan. För att de här komplexa frågeställningarna kräver ju ofta samverkan mellan det offentliga och det privata. Och där kan vi hjälpa till med att hitta bra former för samverkan för att lösa saker. Det är vår roll i det hela. Tack så mycket. Mats, Linköpings universitet. Hur nära industrin jobbar ni? Eller lever ni er egen lilla bubbla? Nej, men man kan väl säga att det går ju långt att prata på ett universitetsnivå. Det är väl ungefär som brukar säga, det är världens största småföretagarhotell. Men annars är det ju så att stora delar av akademin har ju kommit in i ska säga, det vi idag kallar mode 2 science. Det här betyder egentligen att det är inte så att forskarna forskar fram någonting och sen så ska industrin använda sig och tillämpa det. Därför att industrin är ju så många gånger så duktiga själva, så då kallar vi det samproduktion istället. Va? Alltså vi måste göra saker tillsammans även forskningsmässigt. Och det gör vi i olika typer av konstellationer. Och till exempel titta på hur skogsindustrin skulle kunna ha mera anaeroba vattenreningssteg så att man också faktiskt genererar energi och kan få ut näring ur den typen av processer. Så att jag tror att universitetens roll är idag att tillsammans med industrin ta fram ny kunskap snarare än att på egen hand sitta avskilt och forska fram saker. Vi har en del sådana forskare med, så de kan man ibland plocka fram. Det sitter någon i fysik någonstans som har någon superdetaljig historia. Va? Men vi behöver alla de här som rör sig emellan också. Vattenvården, Irene, hur samarbetar ni med innovationsvärlden och universiteten när det gäller att hitta nya lösningar för industrin? På vattenrådssidan? Ja. Ja. Det varierar nog högst väsentligt skulle jag säga. Det finns goda exempel och det finns de som kanske inte alls har tänkt tanken. Och det är ju ett underifrån perspektiv så att finns det intresse också från industrins sida så är ju den en samverkansplattform som kan användas just för att få ett helhetsperspektiv. Men det är ju inget vi styr över på något sätt utan det kommer ju från de behov som finns. SSAB, ni måste ju ha ett nära samarbete med olika universitet runt om i världen. Är det någonting du vill berätta om när det gäller kopplingen till vatten? Jag vågar faktiskt inte svara på just den frågan. Men vi har ju ett stort samarbete genom Svirim som är ett institut som vi har tillsammans med Hjärnkontoret och RISE. Vi har samarbete med Chalmers, med KTH, med andra. Sådär. Och det handlar ju inte bara om vatten naturligtvis, utan det handlar ju om metallurgi framförallt. Men som jag sa, eftersom vi använder vatten till kylning så är det ju kylningsprocesserna som är intressanta för oss och det är där vi behöver lägga fokus även för forskning. Tack. Lars? Alltså, seminariet handlar om vattenbrist i industrin, men det är ju faktiskt större än så, det är en helhet. Och Gotland, kan man ändå säga att vi har gjort en 5-6 åtgärder för att det handlar om att vi ska få vatten i huvud taget. Som kan vara rätt spännande att höra, för vi har ju upplevt det här de sista 3-4 åren riktigt skarpt läge. Vi har varit jättenära att det faktiskt gick galet. I fjol gjorde vi trycksänkningar i 2 steg. Det är rätt radikalt. Det fick mycket klagomål, men det var jag tvingades till. Vi har haft påverkanskampanjer i positiv bemärkelse, sparvatten. Ni som åkte till färgen i fjol bland annat kunde säga det. Det gav ungefär effekt första året på 20% minskad förbrukning.
Nu har den dämpats lite till 10% i runda tal. Då. Men det är en väldigt viktig insats. Vi har då för 2,5 år sedan någonstans bestämt att vi ska bygga ett bräckvattenverk som nu är invigt. Sveriges största, en investering på 250 miljoner. Vi åker säkert på att göra ett till i Visbys närhet inom 5 år för att trygga vår vattenförsörjning. Vi kommer att ta hand om vattnet som finns i stenbrotten kring stenindustrin. En rätt stor resurs som vi faktiskt inte använder. För det är alltså lagring av vatten. Det är inte brist på vatten, det är lagring av vatten vi pratar om. Och vi har jobbat stenhårt med vattenläckage. All system brukar ungefär få ut 90% av producerat vatten, resten läckage. Men nu har vi varit superhårda på det, så att nu är vi ner på betydligt lägre än 10% i vattenläckage. Och det sista som rör industrin då, vi har tagit bort undantaget, för man har faktiskt haft det billigare vatten i industrin, till exempel Arla som är en stor aktör här. De har haft billigare vattentaxer trots att det är jättebilligt från början. Så det undantaget är nu borttaget för att skicka lite mer incitament att det ska faktiskt vara lönsamt att spara vatten även för industrin. Mm. Det kommer att behövas den tårtbiten också. Så det går att göra mycket sammantaget. Mm, tack. Martin, du är både företag och forskning. Så är det. Vi tar forskningsådran i dig nu. Hur ser du, finns det en tillräckligt dynamisk process här för att lösa industrins utmaningar? Jo, men det finns naturligtvis många, många goda saker som händer, och man tänker, och precis som många har varit inne på, samverkan på olika sätt är ju självklart nödvändigt. Så. Men jag tänker, om man tittar på teknikutvecklingen i industrin, så den är komplex och den går efter många spår. Men om jag ändå ska identifiera två spår som jag tycker är särskilt spännande i det där, så är det väl å ena sidan en professionalisering av omhändertagande av riktigt komplicerade vatten, där det liksom blir en verksamhet med sin egen logik, alltså företag som SAKAB eller liknande som tar hand om riktigt komplexa vatten och renar dem och har det som huvudprocess. Och å andra sidan en snabbare rening av vatten i industrin. Alltså om vi säger ett stort pappersbruk, historiskt sett så har man en jättelik damm och så är vattnet där ute i 3 veckor och sen är det nästan som att det liksom var ett naturligt vatten. Så att recirkulation i det perspektivet blir lite oegentlig, för man tänker inte på att det befinner sig i en process längre. Men där är vi ju nu med vår teknologi, elektrokoagulation, men också med moderna filtersystem och membransystem, så kan man ju rena vatten i sekunder eller minutskala, och då blir det ju en integrerad del av processen. Och det blir också liksom relevant att decentralisera reningen, så att man istället för att samla ihop 10 olika strömmar faktiskt renar där det smutsiga uppkommer, och då blir det lättare att göra det, och vi så att säga underlättar recirkulation. Mm, mm. Ja, men fångar det tidigt vid källan, precis, helt enkelt. Precis. Källsortering. Erika, din erfarenhet här från juristvärlden, är liksom lagstiftning eller de som tolkar lagstiftningen, är de redo för de här nya lösningarna? Jag var lite inne på det redan tidigare. Alltså jag tror att man ska vara väldigt tydlig här också. För när vi pratar om vatten och när du pratar om tillstånd för att använda vatten, så grundvatten till exempel, som vi var inne på här tidigare, då är det ju en prövning enligt 11 kapitlet. Och jag ska inte gå in i detaljer, lovar. Men det är ändå viktigt att vi särskiljer det här. För jag tror att det finns inga motsättningar när vi pratar om 11 kapitelfrågor som är vattenfrågor. Men när vi pratar om användning av processvatten, återanvändning, alltså ytvattenhantering, dagvattenhantering, då är vi i 9 kapitlet. Då är det en miljöfarlig verksamhet. Där har vi en helt annan diskussion. Och där finns den här problematiken mycket mer uttalad, skulle jag säga. Och det är de diskussioner vi har fört i olika sammanhang. Kring omprövningar, kring avgränsningar, kring verksamhetsutövarbegreppet, kring möjligheten att anlägga testbädd. Kan jag använda ert vatten, använder det i min process kring totala utsläpp från olika verksamhetsutövare. Alltså det finns jättemånga underrubriker på den. Och där tycker jag att det är betydligt svårare att nå fram i en dialog. Och det är för att lagstiftningen inte riktigt är redo för det. Mm. Det är ju som så ofta, skulle jag vilja, om man skulle vara kritisk mot lagstiftarna, att det är svårt för dem att följa med. Och man kanske hade önskat att det var mer av en ramlagstiftning just på miljösidan. Så att det fanns en möjlighet för tillsynsmyndigheterna att fylla ramen i större utsträckning. När vi då pratar på industrin. Precis.
Du är riksdagsman, men vi ska inte belasta dig med den lagstiftningen. Nej, men det frågan är väldigt berättigad. För att, alltså, om man tar Gotland som exempel så kommer man säga 2017 hade vi enormt... Vi hade sån nederbörd på ett halvår som var en årsnederbörd. Det vill säga att vi har aldrig haft mer vatten i markarna under hösten 2017. 2018 så hade vi det största torråret sedan 1959. Så att, alltså, allting, när man tänker efter, jag är boende i botten ska jag säga så att jag är väl medveten om det. Vi kommer att behöva både väldigt fungerande avvattningssystem och bevattningssystem för att vår odlingsteknik ska fungera. Och avvattning, det har vi nästan inte diskuterat i 30 år, om man ska vara helt ärlig. För den bevattningsföretag som finns där med stilla insomnande. Så att vi behöver både avvattning och bevattning. Så det här kommer att få en helt annan fokus, inte bara i industrin, inte bara hos mänskliga sidan, även på det juridiska. Mm. Mats? Jag får bara en association till att... Nu pratar vi lagstiftning, men man kan också se att det finns ju också mycket utrymme i den befintliga lagstiftningen. Och jag tänker kanske i många sammanhang pratar man om stigberoende i det här fallet myndigheternas arbete. Man har alltså kommit till i en tidpunkt med ett visst mål och sen så har man rört sig på den stigen och så vill man ha mer och mer och mer och mer av samma. Och jag kan ju slås av och har tyckt att men de senaste 20 åren det har hänt ganska mycket i världen med hur vi ser på klimat, resurser. Alltså det har kommit till så vansinnigt mycket komplicerande frågor ifrån det som en gång i tiden var en relativt rättfram emissionstillståndsfråga som jag inte riktigt ser att vi vet hur vi ska hantera. Nu jobbar ju inte jag med sånt. Hade jag jobbat med sånt hade jag ju sett till att okej, vad är det här för utrymme i miljöbalken som jag faktiskt kan göra någonting av? Om vi nu tittar på intentionen i miljöbalken. Mm. Erika? Det är precis detta vi har diskuterat och försöker driva framåt. Alltså i den mån där finns ett utrymme så vill vi ju ha dialogen kring det naturligtvis. Och det är ju där en av utmaningarna finns. Och jag tror samtidigt att det är väldigt svårt att ändra beteendet. Vi har praxis som har satt sig inom vissa områden. Det är oerhört mycket svårare att komma med portalparagrafen i första kapitlet än att börja diskutera konkreta villkor etc. Så att det är en utmaning och det är absolut där vi är. Jag tror att vi måste fortsätta den här dialogen och det måste börja ske förändringar. För att det är svårt också för ett bolag som är liksom beroende av en förändring att satsa allting på att jag ska vara först med det här. Att våga ta det steget när det är liksom det är ju en avgörande fråga för verksamheten naturligtvis. Att det fungerar tillstånd. Men det är ju där testbäddverksamheten är så bra, att kunna testa ny teknik och innovationer i tidigt stadium faktiskt. Eller hur, Folvet? Ja, mycket handlar ju om att ta reda på vad utmaningen är på riktigt och tillsammans med olika aktörer. Så att just det här att få möjlighet att experimentera och testa. Och ibland kan det ju vara enklare utmaningar i den här komplexa strukturen. Men också att verkligen komma in och prata tillsammans med de olika kommunala infrastrukturerna till exempel. Vad är utmaningen i praktiken och hur ser det ut? Så att, och här får man ju inte vara rädd för lagen om offentlig upphandling och de bitarna heller, utan det gäller verkligen att ta reda på vad är det vi ska lösa tillsammans från början. Mm, absolut. Får jag kommentera lite på lagsidan? För att det är ju ändå så att vi snurrar lite som katten kring het gröt kring miljöbalken. Vi är ju inne i diskussion med regeringen i januariavtalet kring miljöbalken och på något vis så känner jag ju att miljöbalken kom till där slutet av 80-talet, början 90-talet och det var en annan värld. Och alltså det som du använder, stigberoende, tyckte jag är ett bra ord. För att många som har jobbat länge ser ju att miljöbalken har tappat sin portalparagraf där man kan väga olika intressen mot sig och få en helhetssyn. Där är vi inte idag, så jag tror ju att vi faktiskt måste ta ett omtag på miljöbalken också. Jag har jobbat mycket med vindkraft, jag har varit nationell vindkraftssamordnare och kan säga att miljöbalken kontra artskyddsförordningen totalt havererar. Det finns ingen balans i det. Och det finns fler sådana exempel här. Så alltså, jag tror att vi åker in och tar ett nytt stort tag kring miljöbalken. Det är en jätteutmaning, verkligen. Alltså, och om vi tittar på de stora globala utmaningarna så är det ju vatten, det är klimat. Och sen kommer FNs rapport om biologisk mångfald. 1 miljon arter kommer att försvinna under ganska kort tid
på jordklotet. Och det kommer att skapa förändring, inte minst för industrin men också för samhället i stort. Så vi har stora utmaningar, och hur väger man dem mot varandra? Och onekligen så är inte miljöbalken tillräckligt anpassad till dagen. Vad säger SSAB? Jag säger att allt hänger ihop. Så det är klart att får vi ner våra CO2-utsläpp och jobbar med klimatfrågan, då kommer vi också få en effekt på haven, vi kommer få en effekt på vatten, vi kommer få en effekt på den biologiska mångfalden. Så det hänger ju ihop allting. Mm. Men anledningen till att jag viftade var faktiskt med anledning av vad du sa. Och vad vi har en utmaning kring, just vi, och det kanske inte rör specifikt vatten, men det ingår liksom i hela det här, det är tillståndsprocesserna som är så himla långsamma. För oss att ställa om, jag ska börja en annan ända, vi har varit med om tillståndsprocesser som drar ut över 10 år på tiden. Och då tänker jag, har vi råd att vänta på den typen av långa processer? Om vi kommer fram med, till exempel nu när vi ska ställa om Oxelösund, vilket drar ner våra svenska utsläpp med 25%, det är jättemycket. Ska det då ta, vi ställer om 5 år, ska det ta 10 år i tillståndsprocess? Alltså jag tror att, och det hänger väl ihop med miljöbalken. Så att jag vill lägga in det perspektivet också, att det kan vara så att miljöbalken är skriven på ett sätt i det här tillståndshanteringen. Jag kan inte det här i detalj, men jag tror inte vi har råd att ha så här långa processer. Vi måste agera lite snabbare och hitta liksom en mer flexibel lagstiftning. Kanske så är det som du är inne på, att skapa ett ramverk där myndigheterna kan agera. Innan jag släpper ordet vidare, så tänkte jag berätta att Sydsvenska handelskammaren, vi har ju tagit initiativ och startat en dialoggrupp där vi sitter industriföreträdare, kommunföreträdare, länsstyrelser, för att liksom se hur kan vi underlätta i hanteringen av tillståndsärende. Mm. Vi har kommit ett litet steg på vägen, ett par praktiska lösningar, men det är väldigt långt kvar. Och det är ju dels är det ju tolkningsfråga, alltså miljökvalitetsmålen, är de mål eller är de visioner? Och hur väger man de här frågorna mot varandra? Å ena sidan industrins behov och arbetstillfällen och tillväxt, och å andra sidan det biologiska mångfalden, och den tredje sidan bönderna som vi behöver för att producera livsmedel, och vi behöver vatten för att det ska vara möjligt. Och det är en tuff ekvation, definitivt. Martin? Ja, du lyfte ju de tre stora utmaningarna som mänskligheten står för där med klimat och vatten och biologisk mångfald. Biologisk mångfald låter jag vara lite grann för ögonblicket, men eftersom temat för den här diskussionen är recirkulation av vatten i industrin, så vill jag ju hävda att om man nu kan rena vattnet i sekundskala eller minutskala, alltså väldigt snabbt, så att det blir en integrerad del av processen, då innebär det ju att man har kvar värmen i vattnet också. Visst, det finns absolut industriprocesser där man inte vill ha värme kvar, men ganska många industriprocesser har ju en fördel av att köra vid en hög temperatur. Så att det finns ju en enorm energibesparingspotential i många industriprocesser just genom att ge sig i kast med recirkulation av vatten, som vi borde göra av andra skäl, liksom vattenkonservation. Men det finns ett samspel där mellan klimatfrågan och vattenfrågan faktiskt. Hur mycket skulle är teknik kunna spara totalt? Ja, det är svårt att säga det, men jag roade mig med att räkna på svensk pappers- och massaindustri för något tid sedan. 825 miljoner kubikmeter vatten använder svensk pappers- och massaindustri per år. Den är definitionsmässigt 4 grader varmt i vattnet som man tar in, eftersom det är botten på en sjö. Ut är det som allra lägst 30 grader efter värmeväxling mot kommunala fjärrvärmenät. Om man bara tittar på hur mycket energi som går åt för att värma från 4 till 30 grader, 825 miljoner kubikmeter, så är det 24 terawattimmar bioenergi, som ju är det andra ben som faktiskt skogsindustrin står på. Lars är ju duktig på vindkraft och du kan massa annat om energi också, men jag läste att totala vindkraftsproduktionen, förvisso el då, det är 15 terawattimmar ungefär, och det är ungefär så mycket som totala kraftvärmeproduktionen är i Sverige också. 24 terawattimmar är liksom en väsentlig del av Sveriges energiförbrukning. Och det är naturligtvis, allting går inte att rädda på det sättet, men det visar på liksom vitsen med att recirkulera vatten, inte bara för vattnets skull utan faktiskt även för energins skull. Det är verkligen vinna-vinna-vinna. Ja, det är det. Definitivt. Lars?
Nej, men om jag börjar med att instämma i tillståndssidan, om vi tar en ny anläggning, vindkraft, greenfield som man kallar det. Det tar normalt 8-10 år, fast all vet att vi behöver det. Alltså, det finns ju ingen rim och reson när vi har hamnat i en sån lagstiftningstolkning som faktiskt är så pass långsam. Det går inte. Till din fråga så tycker jag väl att av de där tre, så för mig så är klimat särklass etta. För om man inte fixar klimatet, så vet vi ju, IPCC är ju tydliga, 40% av alla arter dör på grund av värmehöjningen, klimatutvecklingen. Så om vi, alltså klimatfrågan är den styrande för biologisk mångfald. Den måste faktiskt uppgraderas. Jag tycker att den ska vara ett högre graderad i förhållande till biologisk mångfald just nu. Jag tycker att den är ju i praktiken jämställd. Och vattenfrågan kommer man hinna att lösa, men det som skiljer klimatfrågan, det är att vi har dem där 10-12 åren för att fixa det. Vattenfrågan kan vi fixa om 20 år också, om vi ska vara helt krasse, och biologisk mångfald till viss del åt det hållet också. Mm. Irene? Jag vinkade lite därför att jag ville hänga på den tidigare diskussionen om just tillstånden och kapitel 9. Jag tänker att om man går på Ragnars idé här och försöker att se om man kan behålla vattnet inom den egna verksamheten, då kommer man ju inte ut i den problematiken. Så att man har ju ett tredje windspår om man klarar av att göra det inom industrin också. Mm. Då behöver man inte ut och liksom få den här miljöfarliga verksamhetsstämpeln på sig. Så att jag tror att där finns det åtminstone flera olika industrier som kan ta den vägen och komma så att säga undan. Och sen vill jag hålla med om den här långa tillståndsprocessen. Det är olyckligt av flera skäl. Och det ni har nämnt, men också om vi nu skulle vara beroende av att börja ompröva på grund av att klimatet utvecklar sig, då blir det ju bara helt ohållbart, eller hur? Så att det finns många skäl till att man skulle behöva hitta vägar att det kan gå fortare. Men det var lite grann det som låg i min fråga också, liksom, hur kan du i din roll se till att vi får igång den här fina nya tekniken? Alltså det löser ju dina utmaningar. Ja, till viss del. Till viss del så är det ju. Det är ju att ha rätt kunskaper så att man kan se alla de här olika behoven inom ett och samma avrinningsområde och kunna peka på dem och förutspå vad som kommer inom olika typer av scenarier eller olika typer av tidsaspekter som man kan hjälpa till med då. För vi har ju en del av miljöbalken, det är ju best available teknik, bästa tillgång till teknik. Man skulle kunna säga, om jag får bryta in det, Karl-Erik, att det ska ju också vara teknikdrivande, de krav vi sätter. Det är ju en vits med vattendirektivet, att det ska faktiskt puffa lite framåt till er andra att ytterligare kunna spänna bågen. Så att det kan vi väl säga att det är en del i det arbetet också. Ja, precis. Innan jag släpper in, jag bara tänkte bara slänga över den frågan till Erika. Det här med best available teknik, är det spel för galleriet eller finns det på riktigt? Det är ju en del av processen, det är en del av prövningen, och vi ser starkare incitament kring det nu. Om vi pratar just om vattenutmaningen och hur 9 kapitlet samspelar med 11 kapitlet, så finns den ju delvis där, men vi ser den ju än mer i de industriutsläppsverksamheter som vi nu har, typ avfallsförbränning etc. Där man ju tar fram olika slutsatser nere i Europa, som BAT-slutsatser, där man säger att det är den här tekniken man ska använda. Mm. Så att vi har mer och mer fokus kring de här frågorna, det kan vi nog vara tydliga med. Mm. Men det jag tänker här med 9 kapitlet också, det är ju just för industrin, vågar man tänka i de här nya banorna? Är man orolig för att det blir en omprövning? Även om det blir bättre och du minskar ditt utsläpp, så kan du behöva en omprövning för att du har ny teknik. Och pratar vi då 10-12 år, vi pratar långa processer, vi pratar om osäkerhet kring nya villkor. Det är klart att det är en jätteviktig fråga och det påverkar, kan jag tänka mig, de här tankarna långt före att det faktiskt kan bli verklighet. Mats? Jag tänkte bara egentligen som vanligt krångla till det, det är mitt jobb. Material och energi, allting är ju material och energiresurser egentligen. Medan när vi pratar om tillståndsprocesser, vattenrening och alltihopa, så är vi ju så oerhört strikt fokuserade på att rena och möta tillståndskrav. Och det här präglar ju förstås industrin, och de har ju inte själva kanske alltid resurserna eller liksom någonting att gå utanför det. Men
mycket, mycket mer fokus, tänker jag, i framtiden måste ju handla om att börja tänka på allting som resurser. Alltså, det finns ju saker i vattnet som man vill ha. Det är bara att de råkar vara på fel plats. Mm. Så det perspektivet skulle jag önska att man liksom mer börjar liksom fundera på. Och energi är ju förstås en dimension i det. Näring är ju förstås en annan. Men i framtiden tror jag vi kommer att vara mycket, mycket mer noggrann med att också fånga upp kanske spårmetaller eller vad det nu är av resursskäl istället. Okej, vi närmar oss slutet, men Lars har en kommentar först. Men vi har ju definierat i Centerpartiet det här med tillståndsprocessen, för det är faktiskt helt centralt. Vi driver att vi ska ha ett grönt snabbspår för tillståndsprocessen mot de miljökänsliga områden. Om man tänker att vi ska kanske ompröva mycket vattentillstånd, nästan hela energisektorn, hela basindustrin ska elektrifieras som ska ny tillstånd, så förstår alla att de här grejerna ihop, de kan inte ta 10 år. Vi har 10 år på att fixa väldigt mycket där, och sen ska vi dessutom fixa transporterna. Och då måste vi få upp ett helt annat tempo, på, speciellt de här gröna, och det måste faktiskt gå före. För annars blir det liksom bromsklossen, fast vi har tekniken, fast vi har investeringen, så kan ju inte tillstånd vara det som bromsar. Det är ju helt orimligt. Jag skickade ut en fråga till er tidigare. Vilka är de största utmaningarna för er i framtida arbetet? Jag skulle vilja skippa den, jag skulle vilja säga det. Hur ska ni bidra till att det här blir bättre? Alltså vi pratar om, det finns ju massor med lösningar. Det finns teknik, inte bara Axolot, det finns andra också. Men du är ju här just nu. Hur får vi fram den här tekniken snabbt och effektivt så vi slipper de här kriserna? Vi tar från dig, Lars. Kort. Nej, men det blir samma svar. Ett snabbspår för de gröna tillstånden tror jag är väldigt centralt om det här ska funka. Jag stannar med det. Och det blir en motion i riksdagen, hör jag. Ja. Och för oss så handlar det väldigt mycket om att rigga möjligheter för samverkan och hjälpa till och få till samverkan. Ibland är det lätt att säga att vi ska samverka, men man behöver också spelregler för samverkan och hur ska det gå till. När kan det privata och offentliga gå in och göra gemensamma innovationsprojekt? Så det är ju vår roll och hur vi kan bidra i detta. Och ni är ju plattformen här verkligen för de här mötena. Tack. Rika. Nej, men jobba vidare för förutsägbarhet och för att få en fortsatt framdrift kring de här frågorna. Det är en absolut förutsättning. Mm. Och det håller vi ju alla med om, men frågan är varför vi då inte har kommit vidare. Mats? Jag vill haka på frågan om tillståndsprocesser av det skälet att det är samhällsekonomiskt vansinne. Vi har massor av exempel, jag har hört hur många som helst om hur enskilda aktörer förlorar tiotals miljoner på att någonting blir några månader försenat ifrån till utgångsplaner. Det finns länder i Europa som har tydligare tidsatt det här, och där kostar det också mycket mer. Men jag tror att det lönar sig. Hellre att det kostar mycket mer att få tillstånd, men att man har en tidsatt agenda. Det finns exempel i Holland där man gör det på ett mycket bättre sätt än vad vi gör i Sverige, skulle jag säga. Finland finns också. Vi har faktiskt tittat på företag som har verksamhet både i Sverige och Finland, och processerna är ju en femtedel av tiden faktiskt. Rätt eller fel, bra eller dåligt vet jag inte, men jag bara konstaterar. Martin? Ja, vi har ju vår jättespännande teknik, så att det är ju ut och missionera om den och träffa företag som SSAB och andra som kan implementera det. Naturligtvis driva vidare utveckling också, men framförallt så. You come to the right place. Ja. Irene? Ja, jo, men det är att bidra till helhetsperspektivet på vattnet. För det är ju oavsett tillstånd, inte bara ett och ett tillstånd, utan de finns i ett sammanhang. Och det är det jag vill bidra till mest. Sen vill jag också gärna kunna spela in det här med klimatanpassning. För det är ju egentligen det vi pratar om, skulle jag säga, för industrin här. Mm. Och då tar jag med mig det till regeringens klimatanpassningsråd där jag numera sitter också. Så då kan jag spela in saker den vägen. Och vi får ju ett gott öra från regeringen så att de här sakerna kan komma in. Tack för det. Irene? Nej, det var jag. Nej, förlåt. Kristina? Ja, tillståndsprocessen är ju en uppenbar fråga för oss. Vad som slår mig är då, eftersom vi använde ordet slarvigt i början här, men recirkulerar då 97% av det vatten som vi använder, så kanske vi skulle kunna titta på till exempel vattenångan, om vi skulle kunna göra någonting utav den för att fånga de sista procenten.
Vi fångar ju redan det här avfallet som du pratar om, de små järnresterna och allt för det går in liksom redan hos oss. Mm. Men jag kan ju nämna vår gäddfabrik kanske. Vi har en gäddfabrik utanför Oxelösund som vi försöker jobba på många olika sätt. Mm. Och kanske vi kan jobba mer i samarbete med andra. Jag menar, liksom hybridprojektet där jobbar vi med LKAB och Vattenfall för att få ihop värdekedjan. Och det skulle man kanske kunna göra på vattenfrågan också. Partnerskap är ju liksom den stora vägen framåt. Ja. Det låter som ledstjärnan är dialog och samarbete. Det är och innovation. Innovation, ja. Mm. Absolut. Innan jag rundar av så tänkte jag påminna om att imorgon har vi en paneldebatt på Visby strand 11.30 som handlar om hur företagsvärlden jobbar med Agenda 2030. Ni är välkomna dit. Då skulle jag vilja tacka panelen för att ni ville ställa upp här idag, och vi gör det med en applåd. Tack så mycket. Tack för inbjudan.